vet där, där jag sprättade upp lite. Lägg dig. Löv i munnen, okej? Man kan inte ha löv i munnen. Är det en sån fjol, va? Får jag linska lite? Så har det bakligt, va? Ja? Linska lite, annars har det inte varit snuta. Ja. Vad är han då? Men vad fan, jag skulle...